Nej, vi fick ju massa bra input från personalen då. Ja, vi har alltså mottagit ett larm om att en mamma boende i fastigheten bakom mig här har en inkonsekvent barnmathållning. Har du sett? Här kommer värmen till alla små djuren och människorna som bor i pannkakslandet. Oj, vilken smäll! Du har ju en pelletspanna här, det vet du kanske. Där inte. Den här ska stå här, det ser du, det är bra tryck i den här. Det ska du se till att du alltid har. Då sparar du energi. Det är ju det här, det är ju det här jag gillar med jobbet, va? Att komma ut och träffa människor. Och hur är det med dig då? Ska jag smörja upp rökgången kanske? Ja, genom att få ge lite kloka förslag kan vi hjälpa både små och stora företag. Då går det mycket bättre, de kan öka sin vinst med 468 000 kronor minst. Det verkar väldigt enkelt. Vilket då? Att jobba på hotell och krogen. Alltså det. Men till exempel kan det hända. Kan det hända? Om tomaten är för mogen. Vadå? Riktigt jävla monumentalt lågvattenmärke. Precis.